två vanliga människor möts av en tillfällighet. I was just picking you some flowers. Oh. Men still do that, don't they? De blir förälskade och under några dagar upplever de en oförglömlig kärlek. I remember I had this the other night after you left. Francesca. Mm-hmm. Meryl Streep och Clint Eastwood. We're not doing anything wrong, you know. I vår tids mest passionerade kärleksdrama. Some people search all their life for this and never find it. Others don't even think it exists. Broarna i Madison County. På TV1000. Följ oss mot VM. Nu gäller det. Kommer Sverige få vara med i fotbolls-VM? Se de sista två avgörande matcherna i VM-kvalet live. Motståndarna kommer i båda matcherna från Baltikum. Den 10 september möter vi Lettland. Och den 11 oktober möter vi Estland. Håll tummarna för svenska landslaget på TV1000. Se oss live på TV1000. Det finns ögonblick som aldrig upphör. Den här sommardagen är en vägkrök. Tystnade musiken och skratten. Från och med nu var allting nytt. Okänt, utan namn. En episk berättelse. Efter en roman av Göran Tunström. Nu kan du komma. Jag leder dig. Jag vet. Guldbagge belönade juloratoriet på TV1000. En hemlighet. Ett förbjudet förhållande. Där kärleken och passionen leder till kaos och bitterhet. Det finns vissa saker som inte får finnas. Inget nummer med lilla skoförsäkring idag. Knäpp upp! Knäpp dem! Thomas von Brömsen, Marika Lagerkrantz och Johan Widerberg. I Bo Widerbergs lust och fägring stor på TV1000. Thank you.